Christian Dahlqvist heter alltså jag, och jag tänkte tala om varför ni har tyckt om de här presentationerna idag. Vad är de små knepen? Jag tänkte lära ut några regler, några snabba regler. Och jag börjar med den första regeln då. Och det är egentligen att använda en mörk bakgrund. För har vi en ljus bakgrund så blir det väldigt jobbigt för ögonen. Kände ni nu helt plötsligt hur jobbigt det blev för ögonen? Så det är första tipset, att använda en mörk bakgrund. Och det ser man på de här fotografierna, man har inga vita linjer på kanterna så, utan det blir bara fotografiet som syns. Och skulle jag gå in innanför den här bilden nu och få ljuset halva mig, det ser inte speciellt snyggt ut, jag blir inte snyggare av det. Har man nog en projektor så ibland så är det inte rätt justerad. Har man en mörk bakgrund så syns inte det här, att det blir lite fel eller att det hamnar utanför skärmen eller att man har ett 4:3-format på en widescreen. Så mitt första tips är alltså, använd en mörk bakgrund. Kändes det bättre för ögonen nu? Ja, precis. Så kan man ju tänka på att man vill ha lite kontrast, men oftast fungerar det bra att ha färger även på texten, även om att det inte är vit text. Sedan är det väldigt schysst att tala om hur lång tid man ska hålla på. Nu har jag ju fördelen här att ni vet att jag håller på 6 minuter och 40 sekunder. Men annars så har det varit schysst mot er så att ni vet hur länge ni behöver vara koncentrerade på att lyssna på mig. Eller så är det schysst på det sättet att ni kan starta timern på er mobiltelefon så att den kan ringa så ni vaknar lagom tills jag är färdig och jag var alert där. Nästa regel är att försök att säga en sak per bild på presentationsbild. Ofta är det så att man stoppar in massor av saker i en bild och försöker säga massor av saker på en enda bild. Det blir inte bra. Försök att dela upp det på flera bilder istället. Det är en begränsning i hjärnan egentligen som vi utnyttjar här. Det är nämligen så att din hjärna klarar av 7 stycken saker som kommer upp på en bild där. Sedan så måste du jobba och då hör du inte vad jag säger. Så därför begränsa det som är där. Vi kan väl säga att vi kan använda ungefär en 3-5 objekt här bakom istället. Och varför väljer jag just 3? Jo, det är för att då begränsar vi hur mycket hjärnan behöver jobba. Då behöver inte den jobba på högvarv. Ert fokus, ni ser den 3:an och snabbt så kan ni gå över till mig igen och höra vad jag säger. Nu finns det problem med detta när ni jobbar på företag och så, för ni får ju PowerPoint-mallar. Och de är redan fulla med objekt, för objekten är både text och bilder. Man börjar ofta med en företagslogga som marknadsavdelningarna vill nöta in på folk. Jag tycker inte den kan vara i början och presentationen i slutet. Eller som en roll-ups eller någonting på scenen istället för på presentationen. För där ska vara det budskapet du förmedlar. Många av de här presentationerna har någon dekor som den här längst ner med företagslogga. Och sen har vi det värsta där borta till höger. Jag tar om hur många sidor det är. Det tillför ju inte er som lyssnar någonting egentligen. Det är för mig som pratar möjligtvis. Och det som tillför er, det är ju hur länge ni ska stå ut med att höra mitt bladder egentligen. Och sen så kör man en rubrik. Jag har fortfarande inte använt understrykningspennan eller så för att stryka under de 3 sakerna som är viktigast av det jag säger egentligen. Så jag skulle vilja säga att vi struntar i alla de här objekten. Och sen så finns det en sak till som alla de här mallarna innehåller. Vet ni vad det är? Det är punktlistor. Vi skippar punktlistorna. Punktlistorna är jättebra för löpande text egentligen. Då lättar du upp och det blir lättare att läsa en löpande eller en text som flyter. Strunta i punkterna. Låt orden få jobba för sig själva. Och har du en lista så ta gärna fram ett ord i taget så hjärnan får det lite lugnt och skönt. Långa meningar struntar vi. Jag tycker de ska vara twitterbara. Och det betyder ju 140 tecken. Och har ni som twittrar, ni vet, vill ju få plats med en hashtag också. Så vi tar det lite kortare ändå. För att hjälpa er att begränsa er, då tycker jag att ni ska använda riktigt stora fonter när ni skriver. XX large på era fonter, stora. Det gör ju att ni måste begränsa hur mycket ni ska skriva. Och det här gäller också för de bilder ni använder. Använder ni fotografi så ta upp dem. Ta upp bilderna så mycket som möjligt så att det riktigt syns. Det ska synas längst ut på piren här ute på bryggan så långt ut man kommer. Så ska man kunna se den här presentationen och veta vad det betyder. 1 av 10 hade kommit ihåg vad jag säger efter ett par dagar om jag bara talat. 6 av 10 hade kommit ihåg om jag hade kört både bild och tal. Men jag kan göra det här ännu lite bättre. Och det är genom att använda färgbilder.
då kommer 8-9 stycken att komma ihåg efter ett par dagar vad jag sa. Och sen kan man använda det knepet. Titta på hur Matilda gjorde det. Att man använder människor i bilden också. Det förmedlar känslor. Och får jag se ögonen på de här människorna också, så gör det er ännu mer engagerade, som ni såg barnen där. Berätta gärna en historia om dig själv eller om någon du känner, eller på något sätt så att du vet att åhörarna kan relatera till det. Och har du siffror och fakta, se till att bädda in det i en historia. Så blir det lättare att förstå vad du har att säga. Om vi då sammanfattar det här, så är det en sak per bild som ni ska säga. Ni ska ha stora, stora fonter. Ni ska ha färgbilder. Och här ser ni också den svarta bakgrunden. Det är de sakerna ni ska komma ihåg. Men det här har ju bara varit att skrapa lite på ytan när det gäller presentationsteknik. Jag skulle kunna fortsätta att prata om hur du skriver ett manus, hur du designar dina presentationsbilder, hur man håller på med retoriken, kroppsspråken, hjälpmedel, tekniska hjälpmedel på olika sätt. Men det får vi ta en annan gång. För er som tyckte att det här var väldigt intressant, så kommer här nu en länk till hela det här bildspelet så att ni kan titta på det i efterhand. Annars får ni komma och fråga efter den här länken också. Där jag har skrivit det här som en text också, som man kan få lära sig mer om presentationsteknik. Tack!